Tjena allesammans. Jag hade faktiskt tänkt att göra en let's play på Terraria och... Aj jävlar, här är vi. Helt ny gubbe som ni ser. Jag gjorde så här, började direkt på världen för att det inte skulle ta så lång tid och det kommer jag nog fortsätta göra bara för att... Vi ska kunna... Ja, men... brukar vilja ha något sånt. Så vi som på Minecraft och så vidare. Men vi börjar hugga trä. Hugg. Ja, nice. Men bort. Det är mitt träd. Mitt träd bort, gubbe. Men detta är mitt revir. Gubbe. Men dö. Mitt revir. Ja, men jag ska döda dig, mitt revir. Här. I alla fall, de som har emot att jag gör en let's play på Terraria behöver ju faktiskt inte titta. Sådär. De behöver ju faktiskt inte titta. Och jag gör det bara för att ha någonting att spela in som inte är Minecraft. Detta är ju ett likt Minecraft. Minecraft story skulle jag kunna säga. Fast jag bryr mig faktiskt inte om det. Jag har inte så många andra spel att spela, tyvärr. För att... jag inte har det. Och jag kan inte göra så mycket åt det, tyvärr, att jag inte har andra spel. Jag kanske kan göra något på... typ Sims eller någonting, typ bonus eller någonting, jag vet inte. Men inte som Let's Play Sims Let's Play. Jag vet inte om det kommer bli någon succé någonstans i hela Sverige. Okej, det övergör jag kanske, men... ja, jag vet inte. Så att... det kommer upp. Sådär, ja. I... Frankrike... lagar de mat. Eller någonting. Och ett trä. Sådär. Vem som är trä? Ska vi börja... Oj, kan vi börja bygga ett hus? Det är inte laggar. Därifrån kanske till... hit. Kanske. Jag märkte att Marcus... eller Stansite då. Han började om på sin sån här grej. Och så skulle de ha vägar. Jag blev typ askockad. För jag har typ sån här match i Terraria-värld. Som jag spelar på ibland. Och där kom vi på att vi skulle ha vägar. Innan vi såg den, så jag blev lite chockad att de skulle ha det. För ingen annan brukar ha det. Okej. Här skriver Axharon Hart och massa andra till mig och spammar. Massa skit, kanske irriterande. Men skitsamma. De ska inte sabba det här. De typ, jag vet inte vad de gör, de fula sig. Typ Exarnhart, kokain eller vad fan han heter. Och Blomqvist-tal. Ett litet hus, jag vill ha så här litet hus. Vi tar... så. Så. Jippie! Så. Jo. Detta kan ju bli som Minecraft ungefär, typ hur många avsnitt som helst. Och spela in när jag känner för att spela in och typ... jag känner mig tvingad, alltså tvingad att göra det här, fast jag inte är det. Jag liksom gör det bara för erans skull ju, så att... var tacksam... Okej, förlåt. Förlåt, ska jag säga förlåt för? Jag vet inte, jag sa något. En... hallå du, kaninen. Hallå du. Hallå kaninen. Eller kaninerna. Hallå ni. Eller något. Kolla en dörr. Jag håller en dörr i min hand. Kolla, nu är den så pass liten. Sen, boom, mycket större. Asnice. Ja,
jag vill vara med i en parad. Va? Får inte jag vara med? Varför är inte jag... Va? Till och med du sviker mig. Får inte vara med? Varför inte jag en kanin? Mamma! Nej men... Du va? Okej, nice. Där kommer en slime! Skynda dig, Hugo! Sådär. Ägd. Ögd, loser. Slängde jag ut dem, eller va? Slängde jag ut 15 stycken facklor, det är nice. Det är nice att dö. Så att... La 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 eller någonting. Jag fann en tår i ögat, frågar mig inte varför, men jag har det. Skitsamma. Vänta kaninen! Ja, han väntar på mig. Fan vad nice. Okej. Nej! Kom inte, fan. Den där jävla biten störde mig igen. Stopp, stanna. Nej men, fuck you, stanna. Ja, bra. Nej men, what the fuck. Ska vi se. Åh, oh, jävlar! Det var det ett par svampar. Ja. Die, jävla äckligen, die. Ska dörra igen. Se, nu har jag dödat dig två gånger. Det var inte det, men det slår fan jag i. Glovestick. Fan, vilken spinner det var. Fan, asmycket spindelnät. Det var massa spindelnät. Men... Ja... Aj! Jag tycker första avsnittet borde bli kortare än alla andra. Så att jag... Aj, jävlar! Så jag tror jag avslutar när jag kommer till huset. Nu är jag vid huset. Nu är jag vid huset. Vad fan var det? Ja. I alla fall... goodbye.